Hallå Di! För ett väldigt bra tag sedan så fick jag en videoidé från en person som heter Vendela. Och den idén var då läskigaste maträtterna som någonsin gjorts. Och nu så har jag äntligen sökt på det här lite grann och jag hittade en länk. Och jag har inte öppnat länken, inte kollat på den eller någonting. Jag tänkte att vi ska göra det tillsammans i denna videon. Så vi sätter igång. Usch, vilken bild som kommer upp här först, alltså. Vad fan är det där, alltså? Okej, det stod inte ens vad det där var, men det där var den första bilden som kom upp och det såg jävligt äckligt ut. Det kan komma info om den senare, vi får se. Men, what the fuck är det här? Men nej, alltså fy fan vad hemskt. Det står att det här då, det är liksom ett ägg. Och kycklingarna som är i ägget, de har nästan blivit färdiga att kläckas, alltså nästan. Och då har de tagit det och liksom gjort så att man kan äta det. Alltså, nej. Usch, vad äckligt. Men fy fan, vad är detta? Det ser inte ut som den ska vara här. Okej, så då är det en 1040 antar jag. Och den ska ge en fördel om man är atlet och ska tävla. På något sätt, jag vet inte hur. Men jag tror inte att jag skulle vilja äta det där i min soppa. What the f- rör det på sig? Alltså det är en bläckfisk och den rör på sig när man äter den. Men alltså den lever tekniskt sett inte för de har tagit bort dens hjärna. Men alltså fy fan, vem vill äta någonting som rör på sig? Alltså, inte jag i alla fall. Nej men gud, ska man äta den hel? Okej, det verkar som om man är i Australien på ett visst ställe så kommer de bjuda på såna här som ett snack. Nej tack. Jo, vad fan är det här? Jag vill typ tro att det här är typ potatismos, men jag tror tyvärr inte det. Åh oh no, fy fan, det rör på sig. Åh oh nej, det är typ larvor. Men vad fan, det står ju att det här är typ larvor som sätter sig i ost eller någonting och att man blir riktigt sjuk av dem. Så det var tur, det är inte meningen man ska äta dem för då blir man sjuk. Okej, ja men detta ser ut som vanliga ägg i någonting. Vad är det de är? Jo. Det står att det är soaked. Vad fan är det på svenska? Att man liksom lagt ägg och låtit det sjunka in i urin. Ursäkta mig, alltså what the fuck. Det står att detta är en populär delikatess i Kina. Va? Ägg som först är kokade i urin och sedan efter de har blivit skalade så ska de vara doppade i urin ännu mer, alltså. Aldrig i hela mitt liv. Nej. Okej. Kan man äta det här? Åh, det står att det är en sån här sjöborre som de bara har kuttat öppen så här box. Ja, och så äter man in älvorna typ. Nej, sitt! What the fuck? Det här har jag faktiskt aldrig sett. Ni vet de här Häagen-Dazs-glassarna som brukar stå typ bredvid Ben & Jerry och så köper ingen den för alla köper Ben & Jerry. Nej, de har antagligen lanserat med morot och tomatsmak. Intressant, men nej, jag tror inte att det är värt de pengarna. Ja, oj, det är till och med så här tomatkörsbär och morot apelsinsmak. Så man har mixat de två också. Nej, alltså nej. Sorry. Nu kom det något äckligt här igen. Sour toe cocktail. Oh my god, är det en tå? Är det en tå? Ah! Det står att en sån mumifierad människotå. Ah! Skojar du? What the fuck, man måste typ röra den med sina läppar innan man dricker en cocktail i det här landet. Vad fan? Vad i helvete är det för jävla regler? Alltså förlåt. Förlåt för jag svär så mycket, men alltså i Fanta. Detta som är det. Chiraco. Jaha, typ den manliga motsatsen till kaviar. Nu läste jag den lilla texten där nere och det står att det är spermafyllda testiklar. Alltså, döda mig nu. Ilsoda. Ålläsk. Okej, det är antagligen en läsk som innehåller extrakt från en åls huvud och ben. Supermysigt. Okej, det var alla maträtter för denna gången. Alltså fy fan, vad äckligt. Alltså det är både läskigt och äckligt, men alltså mest äckligt. Håller ni inte med mig? Alltså,
Men där finns lite mer att kolla på den länken. Jag tror inte allt, för då blir den här videon alldeles för lång. Men om ni vill ha en fortsättning där jag kollar på resten av de här maträtterna, så kommentera det så jag vet. Glöm inte att du är bäst och att jag älskar dig. Hejdå!